Yeah, we definitely played our game tonight, played our game plan, and yeah, it comes down to the last minute of the game, but they're a good team, so it was a good hockey game tonight, and a lot of things we can build up for Saturday. Ja, men jag säger att vi hade lite marginaler på vår sida, är det rätt? Yeah, for sure, we had a couple power plays too we could have capitalized on. But that's hockey for you. We have to turn around and get ready for Saturday, and like I said, take a lot of positive things from this game, and we got back to playing Roga hockey tonight. Och själv förde du in oss i matchen med ett snyggt mål. Faktiskt ditt första som inte är mot Örebro den här säsongen. Yeah, for sure. That's crazy. But yeah, it was nice to get rewarded with a goal. Our lines have been playing pretty good hockey lately, and it's nice to get rewarded with some a goal forward. So it's hopefully get a momentum from that for the next games here. Er kedja är en av få kedjor som har varit tillsammans väldigt länge och rör inte er. Nej, yeah, coach likes what we do out there, and we thrive off each other. We play very hard together and play how we should. Kind of lead the other guys how we should on the ice and compete for each other. And yeah, just win a lot of pucks and play Roga hockey out there. Yeah, we kind of work together. Everyone kind of thinks similar that we're going to work hard, play good defensively, and also create offensive. Those are our tasks out there, and we're comfortable with that. We feel good, and we play with each other so long now. We're very comfortable and understand what we need to do out there, and we support each other very well. Hur viktigt är det för att göra mål? Yeah, it's, it takes some relief off of you for sure. It's when you get a lot of two-on-ones and chances, you want to capitalize when you can. And feels good to get one, and we got to keep going forward. Nej, det gick inte Rögles väg igår borta mot Växjö. Växjö var med 3-2 efter förlängning trots att Rögle hade ledningen med dryga minuten kvar av den tredje perioden. Men Rögle vänder blad och möter imorgon HV71 på bortaplan. Under den här säsongen har Rögles två målvakter, Kristoffer Rifalk och Johan Jige Gustafsson, imponerat i Röglekassen. Igår var det Rifalk som stod, men imorgon mot HV kan det lika gärna bli Gustafsson med tanke på att de är så pass jämna. Vi har kollat läget på Magnus Svensson, vad som har gjort målvaktsspelet så framgångsrik i Rögle den här säsongen. Rögle är ju topplag i den här säsongen och en anledning till det är ju målvaktsspelet, tycker jag, i mångt och mycket. Båda två har levererat, så att säga. Vad säger du om dina adepter så här långt under säsongen? De har gjort det bra, bägge två. Vi har hittat ett sätt att matcha bägge målvakterna och de har hjälpt oss att vinna hockeymatch. Så att, än så länge vi är nöjda med dem. När man tittar på statistik på målvakter så är det finns ju otroligt mycket att välja bland. Men vilka parametrar tycker du är extra viktiga för en målvakt att ha bra statistik i? Vinster är väl kanske den viktigaste. Någonstans handlar det om att vinna som målvakt också, så att det är väl den viktigaste statistiken. Sen många stirrar sig blind på räddningsprocent till exempel. En person tycker att den speglar kanske mer lagets sätt att spela försvarsspel än själva målvakten. Så att, men sen finns det andra siffror som vi använder oss av. Vi tänker på en räddningsprocent på farliga avslut, alltså skotten ifrån slottet och inre slottet som kanske är viktiga om man nu ska hitta någon form av räddningsprocent. Men segrarna är väl det som är det viktigaste för målvakterna. Kristoffer Rifalk var ju här förra säsongen också och hade ganska höga förväntningar på sig inför denna säsongen. Tycker du han har levt upp till de högst ställda krav som var utifrån? Ja, både utifrån och från sig själv så tror jag också att det finns höga förväntningar. Men han har gjort det bra, han har vunnit mycket. Sen finns det alltid saker och ting som vi jobbar på och försöker förbättra hela tiden, troligtvis. Men nej, han har inlett den här säsongen väldigt bra. Och Jige var ju ny, var till Tyskland och spelat och många kanske inte visste var han skulle stå inför den här säsongen. Men det känns som han också har smugit igång och kommit starkare och starkare på slutet här. Ja, det har han. Han har hittat ett sätt att spela på som det verkar som, eller som vi vet att han känner sig trygg med. Så att han känns kontrollerad och tycker att han har blivit bättre och bättre under säsongen. Så att han har levererat bra för oss också och hjälpt oss att vinna hockeymatcher absolut. Så att jätteroligt att se. Hur är det att dela målvaktskapet med Kristoffer Rifalk? Nej, men det är kul. Trivs väldigt bra och tycker att vårt lilla målvaktsteam funkar på ett bra sätt. Tycker vi har spelat bra sätt över hela säsongen också. Så det gäller för oss att fortsätta jobba på varje dag och fortsätta på den vägen. Wolle säger att du har utvecklat ditt spel lite grann sedan du kom hit. Vilka bitar känner du att du har ändrat på eller utvecklat mest? Jag tycker att jag har tagit väldigt, väldigt bra kliv i rätt riktning. Men framförallt blivit lite lugnare. Samtidigt så spelar vi väldigt bra försvarsspel sett över hela banan och hjälper oss på ett väldigt bra sätt också. Men
själv, för mig själv känner jag också att jag har tagit steg i en bra riktning och det känns bra såklart. Hur tycker du Giga har skött sig under den här första delen av 2020-21? Mycket bra får jag säga. Vad är det som gör till en bra målvakt? Han har en vinnarmentalitet tycker jag och han krigar på seriöst allt han gör. Så. Ser du på er konkurrenssituation? Ja, det är jättebra. Båda går in och gör bra matcher så det gäller för båda att vara på. Båda hjälper till att ta poäng åt lag. Rifak har spelat några matcher fler än Gustafsson så här långt. Men siffrorna är ganska lika. Hur svårt är det för dig att plocka ut vem som ska vakta buren inför varje match? Det är ju Kam som bestämmer vem som ska spela. Men naturligtvis diskuterar vi det tillsammans. Men det är viktigt för oss som lag att ha bägge två gående under en hel säsong här. Så att vi går på en känsla någonstans. Det finns liksom ingenting som är förutbestämt att någon ska spela x antal matcher i rad. Så där. Utan vi tar det beslutet match för match. Så att, och det är inte alltid lätt att ta det beslutet, men det är någonstans så känner vi oss trygga med bägge två. Så att, vi ser från match till match vem som står. Kul att höra att du är nöjd med målvakterna. Imorgon är det HV som står på programmet. Vad ska ni göra för att slå dem borta? Hålla sig borta från utvisningsbåset tror jag. De har väl ligans bästa powerplay så att, det måste vi ha respekt för och hitta ett sätt att spela i vår box om det nu är att vi tar utvisningar. Annars gäller det att ta med sig de grejerna som vi gjorde bra igår mot Växjö. Jag tycker stora delar är bra och sen så tycker vi kanske släpper till lite grann för mycket i defensiven igår för att vi ska vara riktigt nöjda. Så att, jag tror powerplay och boxplay kommer att bli en nyckelfaktor imorgon. Och målvaktsspelet givetvis? Naturligtvis. Vänstern där med intressanta tankar om sina målvakter och en liten blick mot HV71 imorgon. Rögle tränade under fredagen med den här uppställningen. Imorgon väntar alltså HV71 på bortaplan. Mer om den matchen kan ni läsa på vår hemsida under dagen imorgon. Och sen följer ni den på C More och i våra sociala kanaler. Ha en god fredag på er där hemma.